Välkommen till en liten andakt och tanke inför kommande söndag som är den tredje söndagen efter trefaldighet. Och den har ett så fint budskap den här söndagen som vi har framför oss. Man skulle våga påstå att det är nästan den finaste söndagen på året på ett sätt. För den handlar om att vara förlorad men att bli återfunnen. Den handlar om att vara vilse men att hitta rätt och hitta hem. Och kanske skulle man kunna sammanfatta den med de gamla orden som kyrkoläraren Augustinus en gång bad och skrev. Ty du, o Herre, har skapat mig till dig och mitt hjärta är oroligt till dess det finner ro i dig. Det är en sån fin sammanfattning, för att det är väl just så det är. Här i världen och livet här så kan man vara rätt orolig i sin själ. Man kan hamna i situationer och så i livet som gör att det är rätt oroligt och rätt svårt. Och det är inte förrän man hittar hem till Gud som var sak får sin rätta plats. Och där man kan känna att den där oron lägger sig och friden kommer. Samma ord återfinner vi i en liten modernare visa som sjungs bland ungdomar och så i kyrkan ofta. Bara i dig har min själ sin ro. Bara i dig, min Gud. Samma budskap kommer också förstås i texterna till helgen. Och då talar Jesus om det där lilla fåret, eller lammet, som har kommit på villovägar och tappat bort sig från alla de andra. Men hur den gode herden söker, lämnar de andra för att finna den som har kommit bort. Och det motivet, det kommer ju igen i flera av Jesu berättelser och liknelser. Vi kan vara vilse och vi kan vara borta, men Gud längtar efter oss. Och när vi kommer hem till honom, ja, då finner vi den platsen som vi är ämnade för. Så ska vi be bönen inför helgen. Låt oss bedja. O Gud, du som inte upphör att söka dem som gått vilse och leda dem som har vunnits av din kärlek. Ge oss en sådan tro på vår frälsare så att vi alltid älskar och ärar ditt namn. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och give dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.